Jag är osäker, svarade han. Du kommer att se ur ett nytt perspektiv. Som när jag står på elskåpet och tittar ner på livet där nere. Ja, ungefär så. Men du måste vara beredd på att släppa taget om det du har. Är du redo? Är du redo? Ja, jag tror det, svarade han, utan att våga möta deras blickar. Då åker vi.